ska prata om geometrisk talföljd. Vi har pratat om aritmetisk talföljd. Skillnaden mellan en geometrisk och en aritmetisk talföljd är att där en aritmetisk talföljd har samma differens, d, så har en geometrisk talföljd samma kvot, k, mellan varje element. Det betyder ju alltså att vi i en aritmetisk talföljd tar plus 2 hela tiden. Så tar vi istället gånger 2 hela tiden i en geometrisk talföljd, till exempel. Om vi tar den här exempelföljden. 10, 5, 5 halva, 5 fjärdedelar, 5 åttondelar och så vidare. Så blir kvoten 5 delat på 10, som ju är en halv, eller 0,5 då, om man vill skriva så. Kvoten mellan första och andra är att vi delar på 2, eller tar gånger 0,5. Formen för en geometrisk talföljd ser ut så här. Formen för att hitta element AN är A1 gånger k, kvoten, upphöjt till n minus 1. Så istället för att ta differensen gånger så tar vi kvoten upphöjt. För att hitta kvoten k så tar man a2 delat på a1 eller a3 delat på a2 och så vidare. Någon av dem. En över delat på en under. An är fortfarande element nummer 1. A1 element nummer 1. K är kvoten. N är indexet eller platsnumret. Som om vi till exempel är ute efter element nummer 10. Så blir det A10 och 10 här. Den används ofta i ränteproblem. Den geometriska talföljden. Som till exempel samma fall som när vi använder y lika med c gånger a upphöjt till x. Om vi jämför den och den så är ju y och an samma sak. Vi har c och a1. När man ser vad är startvärdet, a1 är första elementet. A är vårt k. A är procenten, K är kvoten. Det här betyder att det minskar med 50% hela tiden. Ja, det gör det ju. Det blir ju hälften så stort hela tiden. Och sen använder vi nu n minus 1. Därför att i vanliga fall när vi ser att x är 0, då har det ju inte gått någon tid alls. Och det är det första vi är intresserade av i procentproblem. Medan geometriska talföljder så är det första elementet alltid n1, inte n0. Så för att kompensera för det så använder vi n minus 1. Om vi då tar ett exempel på en geometrisk talföljd och ett problem med det, så är det så här. Konstruera en formel och beräkna element 10 för en talföljd. Och då tar vi talföljden en halv, tre halva, nio halva, 27 halva och så vidare. Då för att få formen så har vi ju an är lika med a1 gånger k upphöjt till n minus 1. För att få den här formen komplett behöver vi egentligen bara veta a1 och k. A1 är ju en halv, för det är ju första elementet. Vad är k då? Jo, k är
A2 delat på A1, vilket blir 3 halva delat på en halv. Fast vi brukar ju skriva det så här. 3 halvor delat på en halv. Vilket ju är 3 delat på 2 gånger 2 delat på 1. Det blir 3 gånger 2 är 6. 2 gånger 2, 6 delat på 2, 3. Vi kan ju också se att ja, men en halv gånger 3 blir 3 halva. Så kvoten är 3. Så vår formel blir då AN är lika med en halv gånger 3 n minus 1. Och vill vi då veta element 10 så vill vi veta A10. Och då får vi en halv gånger 3 upphöjt till 10 minus 1. Och det blir ju då 3 upphöjt till 9 blir 19683 delat på 2 då, eftersom vi tagit gånger en halv. Så 9841,5. Eller 19683,5. Det beror ju på vilken variant vi använder. I den här talföljden använder vi en halvår, så det skulle där kunna vara svaret. Eller så kan vi svara så här. Vad det går bra. Så skillnaden är egentligen formen. Den här formen är ju lite annorlunda än den andra, men den används på samma sätt. För att hitta element 10 så sätter man in att n är 10 i sin formel och räknar ut element 10. På samma sätt baklänges som den aritmetiska. Vet man redan vad tionde elementet är men vill veta k, så sätter man fortfarande in det. Det är bara det, nu kanske det blir ett logaritmproblem istället. Så det är ingen större skillnad. Men den här formen är viktig att kunna.